Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra den perfekta sminkningen för studenten, balen, sommarfesten, bröllopet, you name it. Vi ska göra en hållbar sminkning som håller hela dagen. Jag ska ge mina bästa tips. Och inte en enda utav produkterna i den här videon kostar över 200 kronor. Så ni kan hitta både en budgetvänlig rutin som håller er hela sommaren till alla perfekta tillfällen. Och jag hoppas att ni är taggade på det. Så glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent. För det är det som jag håller på med här. Och nu tänker jag som sagt att vi kommer hoppa in i den perfekta sminkningen för alla sommarens speciella tillfällen. First of all, vi sätter alltid tillbaka luggen, håret, frisyren. Kallar det vad du vill. Den här har vi inte tid med att den är i vägen. Då blir jag absolut vansinnig efter 2 minuter. Jag tar också upp Avastin Leaves. Jag har gjort min hudvårdsrutin, precis som jag alltid gör, med solskydd. Lala, extra viktigt en dag där vi vill att sminket ska se väldigt bra ut. Sen så ska vi börja preppa huden lite grann. Och jag kommer göra mitt ögonsmink först. Jag rekommenderar alltid det när ni ska ha lite mer ögonsmink på er, att göra eran ögonsminkning först. Men idag ska vi i alla fall bara preppa lite grann så att det hinner sjunka in. Och jag kommer använda den här först och främst. Det här är från Budgie, som är Kicks egna K-beauty, kan man säga. K-beauty-märke. Det här är deras Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask. Det är alltså gamla prep talk, precis samma formula. Och varför är då den här så bra? Jo, för det första så har jag redan preppat min hud, så jag behöver inte jättemycket av den här produkten. Men jag kommer också låta den sjunka in ganska länge när vi håller på, så att jag tar ändå inte alldeles för lite. Ni får experimentera lite med mängden. Den här är superfin, inte bara på torr hud utan också på normal eller kombinationshud. Är man lite oljigare, då kan man behöva kombinera den här med en nermattande primer on top. Så jag låter den här sjunka in nu under tiden som vi gör ögonsminket. Superviktigt tycker jag, om man verkligen vill att sitt smink ska hålla. Tunna lager, låt saker sjunka in lite emellanåt för att verkligen ge alla produkter möjlighet att verkligen fästa. Jag viker upp mina armar ordentligt så jag slipper bli tokig. Okej, först och främst så brukar jag börja med att göra brynen innan jag gör min ögonskugga. Det är också för att min liksom övre del av ansiktet ska vara lite balanserat. Wow! Jag använder i stort sett alltid Brow Game Cosmetics, deras Instant Brow Lift Vax. Och jag tycker att det funkar bäst av alla vax som jag har testat. Och ja, nej men det finns ingenting, jag tar bara en liten spoolie så här. Det kommer en med, den brukar jag inte använda, jag tycker den är så kort och jobbig. Och hur jobbar jag då enklast med ett vax? Jag får så mycket frågor, så här kommer snabb varianten. För det första så ser jag till att vaxet sitter liksom, förstår ni? Över liksom hela brynet, alltså på alla hårstråna, som man ser så riktigt crazy ut. Den här torkar ganska fort så man får liksom, vad heter det? Borsta upp det ganska fort. Okej, borsta i alla fall upp brynen när ni har fått produkt på både, alltså på alla sidor utav hårstrået. Och sen så trycker jag upp det. Och hur mycket uppåt och så man vill ha, det är upp till dig. Jag gillar ett ganska, alltså det är ett väldigt lyftbryn liksom. Och när jag är färdig, då tar jag antingen bara alltså jag kan ta en bok, I don't care, och torka liksom det här direkt utan att pilla, gör ingenting, låt den bara torka lite grann. Nyckeln med såna här typer av vax är att inte överjobba dem. Om ni jobbar för mycket i brynet för länge, då blir det vita små pluppar. Och det gäller oavsett vilken vax, det är så formuleringen liksom är gjord. Och det här är också en fråga jag får ofta när det kommer till såna här, ha båda locken på era brynvax. Och liksom se till att de verkligen är stängda, för att annars kommer de att torka upp och bli lite vita. Jag vet att det brukar vara mycket frågor, det är bara vad hände typ så här eller så. När de här i alla fall sitter som de gör, som de ska, då bara trycker jag försiktigt med fingret med penseln, alltså kanten på penseln, whatever. Och sen så låter jag dem torka helt innan jag rör dem igen. Eller i stort sett helt. Det här vaxet ifrån Browlift Cosmetics torkar typ omedelbart. När vaxet sen har stelnat lite grann, då brukar jag, eller liksom, vänta inte tills de är helt stelnat, för då kan du inte flytta dem. Men då drar jag liksom ner dem lite grann. Och som sagt, jag gillar ganska stora bryn. Men nyckeln med ett vax är verkligen att inte överjobba och låta dem torka. Och så gillar jag mina bryn. You do you. Nyckeln med alla ögonskuggslux, även om du ska vara 2 minuter på jobbet
åka till affären, gå på fest, ta studenten, bröllop, är en bra ögonskuggsbas. Det här är min favorit ögonskuggsbas som jag använder allra oftast, tänkte jag säga, men i stort sett varje gång jag sminkar mig. Det här är en färgad ögonskuggsbas, det är ifrån det svenska sminkmärket Gloss Gods och den heter That Base. Alla produkter som jag använder här nedanför länkar jag givetvis där nere. Jag har den här färg nummer 3 förresten. Men givetvis så länkar jag allting där nere så ni kan hitta vad jag har använt för någonting. Men om ni har en annan preferens, alltså en ofärgad ögonskuggsbas eller sådär, you do you, kör på. Det här är den som jag tycker allra bäst om och använder i stort sett alltid. Det får min ögonsminkning att se lika fin ut efter 10 timmar, 12 timmar. Alltså jag hade den här på mig alltid. Eller jag har den här på mig alltid när jag ska göra någonting. Eller jag har alltid. För mig finns det ingenting annat som är lika bra. Glöm inte bort att ta bort överflöd om ni använder en färgad ögonskuggsbas. Så att det inte blir för goopy på locket liksom. Okej, vi ska alltså göra den perfekta sminkningen som passar på alla ögonformer, alla preferenser. Du kan göra den så mörk och så ljus som du vill. Du kan också använda färg. Vi ska liksom verkligen använda det. Det här är en av mina favoritbudgetpaletter. Jag har pratat om den 1000 gånger. Det här är från Wet n Wild, deras color icon i Nude Awakening. Nu ska vi se här. Det är det här bara med nageljävlarna. Och varför väljer jag den här? Jo, för att den här har så sjukt fina matta skuggor framförallt. Jag ska använda ett annat skimmer på ögonen, men det är bara för att jag är så kär i det skimret. De här skimren är också jättefina. Men den här paletten har allting som jag vill ha. En ljus neutral brun, en krämfärgad som kommer passa bra över hela mitt ögonlock. Men också svart och två olika mörkare matta bruna. Som kommer vara ljuvliga. Och det jag gör allra först, för att jag vill ha en så mjuk look idag, om man ska säga, det är att jag kommer ta en lite större pensel. Det här är en Sigma. Det är en setting powder heter den till och med, så blir det bra. Och jag kommer ta den här krämfärgade. Har du en mörkare hudton än vad jag har, så ta bara någonting annat som är väldigt lik. Och sen sätter jag, jag bryr mig inte om jättelångt upp, men jag sätter liksom hela locket med den här krämfärgade. Den är väldigt lik min egna hudton faktiskt. För att sätta allting, för att jag vill göra en inte för mörk, väldigt effektfull och väldigt mjuk look idag. Och då känner jag att jag inte behöver ha en superkladdig bas att jobba på. Man kan använda en eyeliner till den här looken. Man kan också inte använda en eyeliner till den här looken. Jag kommer använda eyeliner. Ni kan välja att göra det med skugga istället. En superfavorit, det här är Sigma E40. Nej, det här är faktiskt en Sigma E38, förlåt. Det här är den lite mindre, det är den jag hade ren här. Men principen är den samma, den är stor och fluffig. Och jag kommer ta den här lite neutralare bruna. Man kan också använda lite varmare bruna om man vill. Men den här är så fin på så många. Och den blir väldigt neutral. Se till att fylla penseln ordentligt. Man kan också göra så här i bordet. Så att pigmentet liksom ramlar ner i penseln. Och det är för att det inte ska bli för pigmenterat. Sen om ni tittar in i en spegel. Ni tittar rakt fram. Försöker att slappna av så här. Inte kanske så här mycket. Men så att ni verkligen ser vart den här. Alltså här är det ett ben. Och här är det liksom. Om ni ser att jag petar inte så här på er själva. Nej men in här, då, alltså det är det rörliga locket och så det fasta locket. Där lägger jag penseln. Och så fokuserar jag majoriteten av min färg på utsidan. Det är där jag kommer vilja ha mest mörkhet sen. Men jag fokuserar alltså i den här socketen, eller vad man ska säga. Hela vägen utifrån och hela vägen in. Och jag hoppas verkligen här att ni ser hur jag gör. Fram och tillbaka, jag är mycket mer en fram och tillbaka kind of girl än en sluppli, förstår ni vad jag menar? Många cirkulerar och gör så åttor. Jag är mer duttig och fram och tillbaka, alltså jag hoppas att ni ser dutt, eller fram och tillbaka och liksom duttigt liksom. Och ja, den här typen av look är ju en av de luckorna som jag har sminkat allra mest. Alltså jag har så mycket brudar på, alltså foton på brudar till bröllop i den här typen av ögonsminkning. Och den är otroligt populär för att den är så otroligt smickrande. Och man kan också ändra den så otroligt mycket på väldigt kort tid. Man kan göra den mörkare, man kan göra den ljusare. Ni förstår. Så ni ser, jag kan både snurra fram och tillbaka och duttdra, om ni är med. Hur mörkt eller ljust ni vill ha det kan bara ni avgöra själv. Jag kommer göra någonting ganska mjukt idag. För att vara jag, men kanske inte för att vara
Ni kanske inte tycker att det är mjukt, men för att vara jag så kommer det att vara väldigt mjukt. Och här är verkligen nyckeln att för varje steg, för varje färg du lägger till, för varje allting, så ska det vara helt färdigt. Alltså den här ska, för varje steg så ska du kunna gå ut. Det är inte en sån här look som blir liksom comes together in the end, utan du ska kunna avsluta den precis när du vill. Så det är mjukt, mjukt, mjukt hela vägen. Och den här är så pass ljus att jag bara bländar uppåt. Om man vill göra det här med ögonskugga, då hade jag rekommenderat att ni tar typ en snedställd pensel. Man kan också använda typ en brun eyeliner om man vill ha någonting lite lite mjukare. Jag kommer använda en svart eyeliner och det här är en av de bästa på marknaden. Visst kostar den här fortfarande under 200, den har kostat 179 alla år, nu blir jag osäker för jag dubbelkollade inte. Men det här är i alla fall Epic Ink Liner ifrån NYX, jag kommer lägga en vinge. Man kan också välja att lägga en eyeliner utan en vinge, jag kommer att göra en vinge. Hur som helst i alla fall, om ni använder ögonskugga, då tar ni så mörk färg som ni vill ha. Sen stämplar ni på locket och sen gör ni, drar ni liksom lite ut så att ni får en vinge. Men innan jag fortsätter med något typ annat så kommer jag att lägga min eyeliner. Vanligtvis så är eyeliner för mig sista steget, men för att se till att det inte blir för mörkt hela tiden så kommer jag göra min eyeliner redan här. Och jag har gjort en hel del eyeliner looks på senaste. Jag är en big eyeliner fan, har alltid varit. Men tröttnat lite, men nu jag känner, ja. Och nu är nyckeln här då, jag kommer inte prata samtidigt som jag gör det här för det blir alltid så slarvigt. Nyckeln är att vara långsam men inte dutta för mycket. Så får ni se hur jag gör. Det jag helt enkelt gör, som ni ser här i bild nu, jag drar flicken först och sen duttar jag försiktigt, eller vad man ska säga, gör försiktigt, dutta inte, och så duttar jag. Men och så gör jag försiktigt randen längs med min fransrad. Jag ska lägga lite mer ögonskugga så den behöver inte vara 100% perfekt. Och för övrigt så behöver din eyeliner aldrig vara 100% perfekt. Det är ingen som kommer bry sig om de är lite ojämna, lite wobbly, ingenting. En eyeliner är en eyeliner och den behöver inte vara perfekt. Men den här blev väldigt bra om jag får säga det själv. Är du inte bekväm med att göra en eyeliner, använd ögonskugga eller skippa vingen. Det är jättefint att bara skippa vingen och sota lite ut i det yttre V-et. Som precis det som jag kommer göra nu. Men strunta liksom i själva vingedelen. En lite mindre pensel kommer jag använda nu. Det här är Flares Detailed Blending Brush, tror jag den heter. Det har blivit lite avskaft här. Använder som här så himla mycket. Och det är en ganska liten pensel. Och nu kan man välja då återigen hur mörk man vill ha. Jag kommer blanda den som jag använde tidigare tillsammans med den här lite varmare mörka bruna. Så att jag får något litet mellanting. Slår till och slår av ordentligt. Sen så kommer jag, där är det ingen spegel så den kan jag inte titta i. Och sen så kommer jag bara dutta i det så kallade yttre V-et. Det är alltså in i den här socken igen, men inte så långt in, ser ni? I samma ställe där jag började med att placera, och inte lika långt upp. Utan tanken är att det mörka här nu då, och hur mörkt du vill ha det, det väljer du själv. Det blir som ett yttre V här, ser ni? Längs vinge och upp i den här socketen. Jag lägger till lite av den här lite mer neutrala bruna också. Den var väldigt varm på egen hand, den här andra mörkare bruna. Och sen lägger jag den som ett yttre V här ute. Och varför gör jag det? Jo, om ni ser så blir det mycket mer smoky och mycket mer utdraget ögat om man lägger det här lite mörkare. Så jag blandar de här tre färgerna igen då. Och lägger upp i socketen. Ser ut, man får hela tiden titta. Jag brukar inte göra klart ett steg på ett öga utan jag duttar lite emellan dem. Och det är också större chans att de kommer att bli jämna då. Jag återgår också till den stora fluffiga penseln lite mellanåt för att verkligen blända ihop den här första färgen och den här lite mörkare. Som sagt, hur mörkt ni vill ha det avgör själva. Jag vill inte ha jättemörkt för att jag tror att de flesta av oss kanske inte är så jättebekväm med att ha för mörkt. Men jag vill samtidigt att det ska vara tydligt att det här är liksom en it's a glam kind of look liksom. Vill man inte ha någon skimmer, då är du klar nu. Då kan man också, om man vill, lägga en matt ljusare skugga på den här delen. Eller bara förtydliga den här delen med typ sitt setting powder som ofta har lite färg eller så. Och som sagt, har du en mörkare hudton, gör precis det här, använd bara mörkare skuggor. Eller en ljusare ögonskuggsbas, förstår du, så att du kan counteract it. Det gör du precis som du känner. Men här kommer the star of the show. Och jag valde två av mina favoritfärger som jag tror att ni kommer tycka om. Jag har gjort looks med de här tidigare. Och vi har pratat om dem en hel del på min Instagram framförallt. Men det här är liksom halvtransparenta skuggor ifrån Isadora. Och jag älskar också att Isadora är så himla lättillgängligt. Har ni inte en Kix eller en Åhléns eller så, så har ni med stor sannolikhet Isadora på typ
Maxi eller Citygross eller någonting annat vad ni nu har. Och de här är så fina. Och varför är de då så fina? Jo, för de är som sagt, de har en transparent bas. Ser ni det? Eller jag hoppas att ni ser. De har liksom inte pigment rakt igenom. De flesta ögonskuggorna, om vi tar till exempel här, jag kan ta den här på sidan. Ser ni det? Att den är som en och samma färg. Den här slår liksom bara så att det blir lite färg. Jag vet inte hur jag ska förklara. Och jag vet faktiskt inte riktigt vilka av de här som jag tänker använda idag. Okej hörni, när jag spelade in det här klippet som egentligen skulle ha varit här, så blev materialet så himla dåligt. Det var ju fokus och det var konstigt, det var så. Så jag bestämde mig faktiskt, eftersom det här är någonting som ni verkligen ska kunna lära er och ta med er, att prata om det här steget istället. Det här är alltså skuggorna som jag pratade om, som jag visade nyss och swatchade. Det slutar med att jag kommer använda den här på ögonen. Och det här är alltså pearly, eller 18 peachy diamonds i den här pearly formulan då, ifrån Isadora. Och de här är, som jag pratade om tidigare också, ljuvliga. Och lättaste sättet att applicera de här för att du ska få den här seamless perfekta finishen som du kommer se här nu i nästa klipp, så är det helt enkelt att ta, antingen så tar du en lite fluffigare pensel eller bara fingret så här, och sen klappar du på uppe på. Och det är den här, jag ska göra det här på lite större del av handen så att ni får se själva effekten, och ni kommer som sagt se det i nästa steg liksom. Men här ser ni då att det blir den här pearlescent, glittriga utan glitterkorn, och skimrigt utan att bli för överväldigande. Och det är det som gör de här så himla fina. Det är fint på fotografi, det är fint på film, och det är fint såklart i verkligheten. Och det är den här sjukt fina pearlescent shinen. Så lättast det är bara tjup, tjup, tjup. Till och med mina långa naglar, eftersom det är en icke-pigmenterad skugga, så den har inte så mycket färgad bas, utan ni ser att det är skimret liksom som skimmer. Det är inte så mycket basfärg i den, så är den så lätt att applicera. Vill man ha som sagt en lite mer neutral färg, den här är liksom inte jättemycket vitare, men den blir liksom, ni ser, den blir lite ljusare och lite mer pearlescent, så är ju som sagt den andra färgen då jättefin, som heter Glossy Diamonds. Jag har använt de här massor tidigare, de är så himla fina. Och när ni har lagt dem så, så är det helt enkelt bara att klappa på dem så här på locket. Nu har jag ingenting på mitt ansikte för jag ska filma någonting annat, men jag ville verkligen göra om det här klippet. Så bara klappar ni på det. Och sen om man vill så kan man ta eyeliner som jag då använde och liksom fylla i på den svarta, alltså på eyeliner-delen, eller ögonskuggorna vi har, så att det är mörkt längst ner. Men personligen så brukar jag inte bry mig om det jättemycket. Sen är det två stycken klipp till här som jag, de var jättekorta men jag hade ändå med dem, och jag tänkte att jag skulle bara visa dem. En mascara som jag verkligen tycker om är Maybelline's Sky High. Den är billig, den är superfin och superseparerande, och jag tycker att den är till ett jättebra pris. Den finns också som vattenfast. Och sen så pratade jag, typiskt, för en gång skulle så visade jag er verkligen exakt hur man fäster fransar. Men en frans som jag tror att många av er kommer att tycka om är The Pens Wispy Lash i stylen Svea. De ligger ju inte här i, obviously, för jag hade dem på den här, alltså på den här dagen givetvis, när jag filmade det riktiga klippet, och de ligger nu på mitt badrum. Men det här är en helt fantastisk fyllig frans som är lång och separerande utan att bli tung eller så. Den är också jättelätt att applicera, och jag älskar Svea fransen. Mitt bästa tips är att ta ett tunt lager franslim, applicera, lägg fransen på, och sen i ytterkant och innerkant. Jag lovar att jag snart kan göra en ny tutorial exakt hur man sätter på fransar. Men det är en jättebra nybörjarfrans om ni vill ha, alltså Depends fransar generellt är en jättebra frans om ni vill ha ett bra franstips. Men nu i alla fall så fortsätter vi i det klippet där tutorialen fortsätter, och det här var enda lilla avbrottet. Superfina skuggor, superlätt att applicera. Sveafransen är i alla fall en jättelätt frans att applicera, och den är så himla fin. Och inte alls, alltså den syns ju väldigt tydligt att jag liksom har mycket fransar, men den är, ja, den är verkligen snäll och trevlig på typ alla ögonformer och så. I love that. Jag har ju preppat här basen. Kom ihåg att preppa den liksom enligt er egen hudtyp, om ni är oljiga, torra och så vidare. Låt det sjunka in ordentligt. Och sen ska vi gå in med foundation och concealer. En foundation som jag verkligen har tyckt hållit uppe bra, och jag kommer använda deras motsvarande concealer också. Det är Isadoras Wake Up The Glow. Jag har en egen video dedikerad till den här med ett wear test på min YouTube-kanal. Men jag har tyckt jättemycket om den här. För det första så har den en väldigt, väldigt fin finish på mig som är torr. Den är otroligt lätt att applicera. Jag använder färgen 3N för övrigt, för er som undrar. Och jag gillar verkligen allting med den här. Den sitter så fint på mig hela dagen. Och jag gillar också att den inte har tvärmycket täckning, för det gör också att den
kommer att hålla och sitta bättre. Alltså den kommer upplevas som att den håller och sitter bättre. Och varför tänker ni då? Jo, för att om du har fulltäckning så syns varje liten skavank mycket, mycket mer. Om din riktiga hud syns igenom, då behöver man inte vara orolig över att om man råkar gråta bort något, skvätta bort något, dra bort något, man byter om. Ja, men ni vet såna här saker. Då behöver man inte vara så orolig för det, för att det kommer inte synas lika mycket. Plus att en lättare bas på foto ser ofta precis det, mycket lättare ut liksom. Och jag har verkligen gillat den här Isadora foundationen. Alltså supermycket, jag tycker att den är, it's really nice, I like it. Och jag vet att den heter Wake Up The Glow, men den har bara en naturlig fin lyster, inget överdrivet glansigt. Och det är ju väldigt gött tycker jag, nu när man då kanske ska fotas mycket och så. Jag tar då lite grann av concealern också, ifrån samma. Och jag undrar ibland om inte jag gillar den här ännu mer än vad jag gillar foundationen. Den är jättefin. Lätt täckning, eller lätt till medium täckning skulle jag säga. Superfin, återfuktande, lystergivande utan att vara helt galet. Och väldigt trevlig på alla sätt och vis. So we like this. Nyckeln med baser som håller också. Även om du använder borste eller pensel eller det är samma sak. Borste eller svamp eller händerna. Det är att man ska få bort överflödet på huden som inte sitter mot din hud. För att annars så kommer det liksom att gnuggas av vid första kramen eller vid första. Så få bort överflöd. Och jobba in det ordentligt i huden. När jag ska göra någonting lite mer avancerat, ska vi se, alltså någon mer special occasion, då sätter jag absolut alltid mitt ansikte. Även om jag vanligtvis inte sätter jättemycket, så gör jag det när jag ska göra saker. Och varför? Jo, för att jag vill inte oroa mig över mitt smink. Vanligtvis så gillar jag att använda bara krämprodukter för att det är lättare att modifiera den, förstår du vad jag menar? Det är lättare typ att om något lägger sig i fina linjer, då är det bara att klappa ut det, eller ta setting spray och sen klappa ut det. Med puder så är det svårare, för puder och kräm ihop blir liksom som en liten paste. Så it is what it is, men jag använder såklart Lumen, eller såklart, men jag använder Lumen setting spray, svintrevligt. Så, eller setting spray, nu igen hörni, puder. Jag jobbar in i en puff. Här är nyckeln också med puder tycker jag, som vi glömde bort att prata om. Sätt inga fina linjer. Alltså om du har produkt i fina linjerna, de kommer inte flytta sig om du sätter med puder. Så se till att de är smack gone away, annars så sätter du bara dem på plats. Jag jobbar också alltid med en puff, jag tycker ju att det gör att saker håller bättre, finare, mer blurrat, allting. Inga supermängder heller, alltså jag gillar inte det. Varken på oljiga eller torra människor. Inga supermängder, tryck in det ordentligt i huden. Använd inte en stor fluffig pensel, jag vet att alla gärna gör det. Du vet en sån här bara, ni bara flyttar basen under. Don't do it man. Jag fokuserar oavsett mest på mina underögon och lite här på näsan. Och det är för att det är där som jag har problem att saker lyfter sig. Mitt smink ser nästan alltid bra ut på andra ställen. Är du oljigare, pudra på. Jag kanske ska ha lite förresten på hakan, bara för att vi pratar foton och så. Ofta vill man vara lite mattare i T-zonen, annars så ser man väldigt svettig ut på fotograferingar. Så det är vad man gör med själva foundationen och concealern. När det kommer till då bronzer och så ska jag göra något som jag sällan gör, och det är faktiskt att dubbelapplicera. Jag kommer börja med en bronzer i krämform. Det här är en av mina favoriter, ser ni här vad som hände häromdagen? I'm so sad. Det här är en av mina favoriter, det här är Beauty Act då, som är alltså Kicks egna märke. Det här är deras Radiant Stick, och eftersom jag ska då lägga ett lager till bronzer, så tar jag ingen överdriven mängd. Det här är Beach Breeze, som då är min färg. Och det är verkligen nyckeln här. Och jag tar faktiskt också en, jag ska bara hitta en bra pensel. Jag tar faktiskt en liten stippling brush först idag. Och först bara säga till att jag jobbar ut den ordentligt där jag vill ha den. Sen kommer jag mjuka upp den med min svamp. Varför lägger jag då dubbelt? För att då finns det två lager makeup att, förstår ni, få bort. Svettas bort, dansa bort, gråta bort, alla sådana saker. Kom ihåg också om ni planerar att gråta att ni kan använda en vattenfast mascara. Kanske skulle ha gjort det för dagen i ära, men det kan ni ju tänka på om ni tror att ni kommer att gråta en hel del.
Jag jobbar bara utan med en liten stippling brush. Det här är förut också från Flair. Det var en av deras limiterade kollektioner. Det är small stippling brush. De har en annan liknande i sitt ordinarie sortiment. Och sen så tar jag då svampen och mjukar upp den här ordentligt. Nyckeln då också om ni ska layera, alltså lägga saker på varandra, det kanske inte tar så jättemycket, för då kommer det ju att se väldigt mycket ut. Jag går in med rougen dock på en gång och jag tror att jag tar med penseln här faktiskt. Det här är också ifrån Beauty Act, det är deras Radiant Cream Color Stick i färgen Meet Cutie. Den här är också jättefin. Vill man ha väldigt mycket rouge eller är rädd att rouget ofta försvinner och så, dubbellayra rouget också. Det kommer inte jag göra, för mig brukar det, finns det någon risk att saker kommer att ramla av på mig, så är det definitivt bronsen, för jag går och torkar mig i pannan eller du vet, man lägger hela sidan så här av ansiktet på någon, du vet, någons vita skjorta, geni. Så, jag jobbar bara in de där två krämprodukterna. Sen går jag då in med solpudret och den här är väl på gränsen och den kostar 200 spänn beroende på lite hur ni definierar. Det här är Physicians Formula Original Bronzer och den här bronsen är en av världens bästa bronsers tycker jag. Om ni inte klarar av en söt och kokosnötig doft så är den här inte för dig. Och en del färger och en del förpackningar i den här kostar mer än 200. Men den här, just exakt den här beställde jag extra till den här videon. Eller jag skulle ha gjort den här videon för typ 2 veckor sedan. Men extra för den här och då kostar betalade jag 175 kronor för den. Jag länkar den givetvis här nere. Men det här är en helt, alltså att jag inte använder den här mer hörni. Alltså den jag hade tidigare var så himla gammal, så därför så köpte jag ju nu en ny. Men det här är verkligen en utav universums bästa bronzers. Och varför lägger jag då på då? Jag vill bara poängtera det en gång till. Jo, men det är ju för att vi ska ha mer att svettas bort, mer att försvinna utan att det blir tungt. Så jag fokuserar verkligen på att göra det här mjukt och fint. Och oavsett om jag använder puder eller kräm, så ser jag alltid till att buffa, alltså utan produkt i slutet, med en svamp, med en pensel och så vidare. Och hur mycket bronzer och så du vill använda, det är upp till dig. Nu när sommar kommer så gillar jag ganska mycket. Och jag ser till att det finns. Men det är en otroligt trevlig kombination att lägga en kräm under och sen sätta med ett puder. Det kommer verkligen göra att hållbarheten blir mycket, mycket bättre. Jag vet inte hur ni känner, men jag behöver highlighter. Och det här är ju en av mina favoritbudgetar. Du vet, vi har pratat om det 1000 gånger. Det här är från Wet n Wild, deras Mega Glow. De har flera färger, men jag vill ha en ganska bronsig färg. Det här är inte den färgen jag vanligtvis använder så jätteofta. För den brukar vara lite mörk. Den här heter, jag vet inte vad du heter, lille vän. Precious Petals, alltså jag har använt den här. Men nu när jag har fått lite sol så funkar den här bra, men annars så kan den vara lite för mörk för mig. Men de har också en som heter, inte Precious Petals, vad heter den andra som jag brukar använda då? Det vet säkert ni bättre än jag. Men jag gillar i alla fall att återinföra lite mer lyster. Går alltid in med en svamp efteråt. För att återföra lite lyster, för att jag blir ju så himla matt och trött under dagen, alltså i huden. Och jag älskar också att se ut som en diskokula. Det är liksom inte ett måste. Ett måste däremot, som jag legit tycker är ett måste, är en setting spray. Alltså egentligen så skulle jag vilja säga till er allihopa att gå bara och köp Urban Decay All Nighter eller LO Cosmetics bruna setting spray. Sätt den och ni är set for life. Men eftersom vi pratar produkter under 200 kronor så kommer jag använda Hiccups. Som ni ser har jag använt massor och älskar den här. Det här är inte min första flaska heller. Det här är deras Preppy Prime Setting Spray med en matt finish. Och den är väldigt matt, eller så, den blir liksom inte dunderlystrig. Och det här är, alltså bara dubbelkolla så att den inte, ibland kloggar de ju lite, man får skölja dem under varmt vatten. Men den här är så bra, och jag dränker mig själv hörni. Jag dränker mig inte så mycket i setting spray en helt vanlig dag. Men en sån här dag, ja. Sen ser jag till att den torkar ordentligt. Använd inte så här mycket setting spray om ni har en lystergivande setting spray. Då kommer oljorna i den setting sprayen att lösa upp ditt smink. Och det vill vi ju inte. Nu har setting sprayen alltså lagt sig. Jag är nästan färdig med ögonen. Och har ni använt en snedskuren pensel så kan ni gå tillbaka till den lite grann. Annars kan ni ta fram en liten pensel av något slag. Sen tar jag lite grann av den här bruna och bara jättelite utav mittenbruna. Och vad gör jag med det? Jo, jag lägger bara precis här ute. Och varför? Ett, det ramar in ögat. Och jag går hela vägen upp till eyelinern. Det ramar in ögat och det ger er en helt annan dimension under ögat. Så jag tycker definitivt att det ska ha bara
Plytte. Ser ni, det är knappt en skugga liksom. Ser det som en kontor på ögat. Och sen så lägger ni givetvis er mascara. Och jag tycker också återigen, har ni fransar på era underfransar, måla dem. Det ser väldigt, väldigt topptungt ut och stänger faktiskt ögat mer än det öppnar. Att glömma underfransarna. Ögat kommer uppleva större, piggare, friskare om du har frans eller mascara upp och nere. Och det är ingenting så här, jag tycker det, utan det är så. Come argue with a wall liksom. Och jävlar vad jag känner mig snygg nu. Det här är en så jäkla klassisk, tidlös look. Läppen då, vad gör man egentligen med läppen? Antingen så går du wild and crazy och tar en röd läppstift. Ett rött, boom boom. Jag kan länka mina två topp röda här nere typ som passar på typ alla. Jag rekommenderar inte ett liquid lipstick speciellt mycket, för att de fejdar fult. Det är bättre att ha ett vanligt läppstift som är lättare att återapplicera. Men jag tänker inte ha rött läppstift idag, utan jag tänker använda faktiskt en läpppenna som jag har älskat otroligt mycket nyligen. Och så glömde jag den när vi var, vad glömde jag den någonstans? Ja, men vi var iväg här någonstans. Och då glömde jag den. Och då gick jag och köpte en ny på Maxi igår faktiskt, för vi har ju Lumene på våran Maxi här. Och det här är Lumines Color Lip Liner i färg nummer 2. Och den här är en så sjukt fin nude på mig. Varför pratar vi då läpppenna? Vanligtvis så är jag alldeles för low maintenance, säger man väl då, eller? Pallar inte. Jag pallar inte. Men idag så ska vi palla med en läpppenna. För det gör att allt sitter så mycket bättre, så mycket längre. Nio gånger utav 10 möjliga så föredrar jag en läpppenna. Och den här färgen på mig. Läpppenna i träform. Varför? För de är oftast vaxigare. Vaxigare betyder att de håller bättre. När jag har målat ut läpppennan, hörni, då, nu får ni det sjukaste, viktigaste hacket någonsin. Spänn ut era läppar. Och gör så här. Med ett finger, en tops, en pensel, whatever. Och då tänker ni, varför gör du det, Margareta? Jo, det är för att man ska jobba ner produkten i sina fina linjer. Så att det inte blir några ränder när du pratar eller det glider ut mycket färg och så. Och det kommer också vara en game changer, för din läpp kommer hålla mycket, mycket längre. Ett sista hack när du kommer till läpparna. Mellan varje produkt ni har på läpparna. Läpppenna till läppstift till läppglans, förstår ni? Det går ju givetvis inte att lägga om du vill ha en glansig läpp eller om du vill ha ett läppglans på toppen. Det är därför jag gör det här steget. Då tar jag lite, lite löspuder. Och helt enkelt fäster läpppennan. Och om du har till exempel en väldigt vibrant färg, rött, rosa och så, gör läpppennan en gång till om ni vill. Och sen så lägger ni läppstiftet och så sätter ni det sista och sen kan ni lägga läppglanset eller så. Men det är liksom, det blir som en extra barriär som gör att det sitter längre. Jag kommer använda läppolja. Det här är, du kan använda vilken läppprodukt du vill givetvis, det är svårt att säga vad du tycker om. Men det här är en av mina favoriter på senaste, det är nya Hydro Oilen från sommarkollektionen på Beauty Act. Och de är bara så fina. Så jag lägger bara ganska lite när jag är out and about och fotas mycket och det är bal och det är bröllop och så. Då gillar jag faktiskt att återapplicera ofta, men inte så mycket. Det gör att det ser mindre klumpigt ut. Och det finns ingen chans att det ligger nu ett här som små. Ja, ni förstår ju. Den här färgen som jag använder heter för övrigt Ready or Not. Det är den ljusaste av dem. Och kolla på den här läppen. Uff. Älskar den här läpppennan alltså. Och läppoljan såklart. Och där hörni så är det färdigt. Om jag bara kan få ut mina små hårstrån på huvudet. Och det här är liksom den perfekta looken för alla tillfällen i sommar. Balen, studenten, det kommer sitta hela dagen. Ja, det kommer sitta hela dagen. Alltså, följer ni bara alla steg, gör saker lugnt och stilla så kommer det sitta så här bra. Och det här är verkligen en otroligt smickrande look på er allihopa. Så att jag hoppas att ni har gillat dagens video. Jag hoppas att ni har lärt er någonting. Lämna jättegärna en kommentar. Och om ni gör den här looken eller får någon inspiration av den här, lova att skicka en liten bild till mig. Jag vill jättegärna se era studentmössor och balklänningar. Och varför inte bridesmaid eller brud i sommar. Så är jag supertacksam att ni är här som vanligt. Och så syns vi förhoppningsvis sen. Och
jag har ju då länkat alla produkter där nedanför. Och har ni några fler frågor så skriv dem bara ner i kommentarsfältet, så ska jag svara så gott som jag kan.